världen rasar samman, sakta men säkert. Och det finns män i kostym som tycker det är värt det. När arbetskraften har gått hem och när klockan slagit fem och när helgen är här, så finns det ingen som kan orka med det här. Men jag ser människor, ja jag ser människor som lider. Folk som inte klarar, som inte klarar dessa tider. Och när botten är nådd och ingen gör sig förstådd och toppen inte går att se, vi fortsätter kämpa, men det är ingen idé. Vad ska det bli av oss? Hur ska det bli när vi blir gamla? Vad ska det bli av oss när vi två inte har varandra? Ja, vem ska fylla mina hål? Vem ska ge mig det jag tål? Och vem ska fråga hur jag mår? Vad ska det bli av oss? Hur ska det bli när vi blir gamla? Det finns en plats där allting är förbjudet. Om man lyssnar noga, ja då kan man höra ljudet av folk som gråter och slåss. De är precis som oss, de har ingen chans. De vill bara bort, de vill bo någon annanstans. Här styr en galen man, en man som lever utan ångest. Därför vill han ha dig som sin fånge. De som ställer sig på tvär, protesterar och svär, är inte välkomna här. När de blir mördade och läggs på en soptipp. Vad ska det bli av oss? Hur ska det bli när vi blir gamla? Vad ska det bli av oss när vi två inte har varandra? Ja, vem ska fylla mina hål? Vem ska ge mig det jag tål? Och vem ska fråga hur jag mår? Vad ska det bli av oss? Hur ska det bli när vi blir gamla? En vacker dag kommer allt att vara förlorat. Men det finns människor, ja det finns människor som tror att det finns en värld där utanför som ser och hör allt det vi gör, som vi bör vara rädda för. De kommer rädda oss, ta oss härifrån. Vad ska det bli av oss? Hur ska det bli när vi blir gamla? Vad ska det bli av oss
när vi två inte har varandra. Ja, vem ska fylla mina hål? Vem ska ge mig det jag tål? Och vem ska fråga hur jag mår? Vad ska det bli av oss? Hur ska det bli när vi blir gamla? Vad ska det bli av oss? Hur ska det bli när vi blir gamla?